I den här uppgiften så ska jag visa det att derivatan, alltså lutningen för den här funktionen eller för den här grafen till den här funktionen då. Den lutningen är alltid positiv. Om A och B är positiva tal. Så det första jag gör det är att jag deriverar så får jag att f'' av x är lika med 5 stycken a x upphöjt till 4 adderat med tre stycken b x upphöjt till 2. Och här ser jag ju det att det här då, det här f' av x, det visar ju lutningen för den här kurvan här. Om jag har nu fem stycken a, x upphöjt till 4 så oavsett om det här xet är ett positivt eller ett negativt tal så kommer x upphöjt till 4 det här då, jag kan skriva så här att x upphöjt till 4 alltid positivt för alla x värden. Det spelar ingen roll här om xet är positivt eller negativt. Ett negativt tal upphöjt till 4 är positivt och ett positivt tal upphöjt till 4 är positivt. Så om x upphöjt till 4 alltid är positivt Då måste 5ax upphöjt till 4 vara positivt också. Så alltid positivt. Så. så då har jag bestämt att den här första termen är alltid positiv. Alltså så här långt så har jag alltid en positiv derivata. Det minsta värdet som x upphöjt till 4 kan få, det är ju 0 Och 5 multiplicerat med a multiplicerat med 0 det är ju 0 Och nollan finns ju med i det här då, intervallet. Så jag tittar på nästa term, 3bx2. till upphöjt Och då är det ju så här att x i kvadrat, alltid eh, positivt. Och då måste 3bx i kvadrat vara positivt. Eller noll. Vi kan skriva det på första här också. Alltid positivt eller noll så täcker vi in det också. Så det minsta som det här kan vara det är 0 och det minsta som det där kan vara är 0. Så det här kan tillsammans vara noll. Så Derivatan kan som minst vara noll och det finns ju med i intervallet. Men för alla andra x-värden så kommer den första termen att vara positiv och den här andra termen att vara positivt. Och då gäller ju det här. Och det var det jag skulle visa då.